Vi börjar med Easy Rider som sen går över till Organic och därefter så kör vi nya Cobra och hakar direkt på Månskogen och så avslutar vi med Getrappet. Det är en repa på. Ska vi cykla på 10 minuter? Ja, eller hur? Den är 8 km den här repan i varierande terräng genom moln, genom månen och skogen och gegga och allt möjligt. 1000 fallhöjdsmeter. Snö får ni också se. Häng med! Åh, jävlar vad dött. Thank you.
fortsätter ner mot sista etappen då, Getrappet.